Jag har hyrt en fotostudio och hit tänker jag lura podden och influensen Alice Stenlöf för ett betalt samarbete med ett helt påhittat kosmetikaföretag. Att vara på fotografering, det är nog inte första gången för Alice. Men att produkterna som de använder kommer liksom fräta bort ansiktet, det är nog första gången. Ja. Ska vi ta några bilder? Ja. Jag har alltså vaselin i hela ansiktet. Åh, herregud. Ja, men det är perfekt. Men det är väl så, för annars lossnar väl den efter ett tag, antar jag, masken. Ja, eller? Precis. Men då så, kära vänner. Nu ska vi ta bilder på er. Ja. Och så ska vi ta bilder på när ni får på er masken också. Mm. För vi vill ha lite så in action, om man säger så. Ja. Fattar. Så att ni får sätta er här. Nu ska vi få på oss maskerna här. Oh, men det där var jätteskönt. Visst. Är det? Mm. Alice, jag brukar skämta om det. Vi har ju verkligen ett five-head. Det är det enda jag har, det är ju en panna. Alltså, jag har ju inte mycket annat. Men en panna har jag verkligen. Slappna av i ansiktet. Ja, precis. Åh gud, vad gott den luktar. Visst. Men gud. Men gud, den är helt fantastisk. Ja. Ah, gud, vad kul att höra. Men gud, vilken underbar doft. Ah, är det typ Lily Convall? Alltså, den här doften är helt otrolig. Ja, okej, nu tar vi bilder på er två. Mm. Yes. Och jag tänker att det är väl härligt att visa att ni är goda vänner. Så ni får gärna interagera lite med varandra. Ja. Man liksom hänger lite. Ja, precis. Jättebra. Det blir jättebra. Ja. Japp, ni kör på. Vi. Ser jättehärligt ut. Det finns ingen luft här inne. Jättefint. Riktigt bra alltså. Men då kör vi gruppbild. Ja. Så att ni ställer er bakom. Alltså, jag skulle ha tagit med mig bikini så man kunde hoppa ner i bada efteråt. Så. Det var ju jättefint. Jättebra. Ja, men det här ser jättefint ut. Det är faktiskt jättesnyggt alltså att du håller så där. Mm, jättefint. Är det snyggast framifrån eller profil? Eller liksom, du kan gärna få titta lite åt sidan så vi får en, liksom en... Kanske inte riktigt så mycket, om du tittar bara där någonstans. Jättebra. Jättebra. Hur länge har Liv 12 funnits? Ja, vi skulle egentligen ha lanserat förra året redan. Men sen så tog man tillbaka produkterna till labbet för man ville finjustera någonting. Mm. Så att nu är vi liksom redo. Och det känns jätteroligt att ni liksom är med på det här. Det som är lite, alltså det som är unikt med de här maskerna, det är nämligen så här att det finns ett serum som ligger som en hinna på maskerna. De är ju lite så här fuktiga liksom så. Mm. För det finns ett apsläkte i Nederländerna som äter väldigt mycket blåbär. Det är små apor. Då har man tagit avföringen från aporna. Mm-hmm. Och gjort ett serum som då finns i maskerna. What?